Idag, den 4 december, var det dags för julmarknad, upplaga nummer 2 i Jesebols bygdegård. Ungefär 550 vuxna betalade inträde och kanske var det lika många barn på plats. Många knallar fanns också på plats och arrangören räknar med ungefär 30-talet knallar. Som sålde bland annat fågelholkar. Vivian Thuresson från Hönö hade också med sig lite loppisprylar till Jesebol, där hon nu vanligen har sommarstuga. Är det när man bakar bröd? Ja, som man naggar bröd med. Och jag har en snubba med fem igen. Ja, och så. Ja, jag är på.